Nu, hej allihopa. Hej, vad många ni är. Mår ni alla bra? Härligt, härligt. Är ni taggade inför presentationen? Ja. Där, alltså där ska det låta. Härligt, härligt. Gud, nu ska vi se. Hur många här inne ifrån Stockholm? Wow. Majoriteten, exakt, exakt. Ja, härligt, härligt, välkomna. Kul. Vi kommer från... Ja. KTH! Så mitt namn är Danilo, 22 år gammal, men i Kina 40 kanske, plus minus någonting. Nej, jag skojar bara. Uppväxt i Brasilien och på något mirakel sätt hamnade i Sverige. Och här har vi min kollega... Shaima. Jag är 23, bor i Stockholm också, kommer från Turkiet. Ja, kul att ni är här, kul att ni är så många som är intresserade. Hur många här inne har varit i vår monter? Ja, snyggt. Ni som inte har varit där, kom och häng med oss. Prata, dansa. Ha det kul. Hur många här inne har varit på KTH då? Ah, det är en hel del. Det är inte så många, men det är ändå ett antal. Kul. Och en sista fråga. Hur många här inne vet vad KTH står för? Vågar du säga? Yes, det stämmer. Svaret är Kungliga Tekniska Högskolan. Bonuspoäng där alltså. Ja, du är inne. Antagning. Shaima fixar. Yes, och idag kommer vi prata lite om det här. Så vi kommer börja med vägen till KTH och hur det är att studera och vilka möjligheter det finns. Exempelvis som utlandsstudier, jobb inom framtiden och hur studentlivet i Stockholm egentligen är. Så Shaima, hur var din väg till KTH? Min väg till KTH, jag kan börja så här. Jag kommer från Sollentuna, Rudbecks gymnasium. Har vi några här inne? Tjena! Jag kommer därifrån och mina ambitioner var att bli läkare. Och när jag då sa till en lärare att jag ville bli läkare, då tar han om för mig att Shaima, det där är lite omöjligt med tanke på hur dina betyg ser ut och hur... inte så duktig du är på matematik. Och då gick jag i ettan på gymnasiet och då växte någonting inom mig att jag blev så här triggered och bara, du tar inte om för mig vad jag inte kan göra. Så jag började på det sättet tävla lite mot mig själv. Och jag ville verkligen bli läkare, så jag sökte läkarlinjen. Hela, jag tror vi har 6 olika läkarprogram runt om i Sverige. Så jag sökte alla. Och på mitt 13:e handsval var juristprogrammet i Stockholm. Och det var den jag kom in på. Och ni bara, vi står här på KTH-föreläsning och du pratar om läkarprogrammet och juristprogrammet. Nej, men jag började juristprogrammet. Och kort därefter, några månader senare in på programmet, så märkte jag att det är hög konkurrens. Både i betygen och i arbetslivet. Så jag ville sticka ut på något sätt. Eftersom mina betyg inte stack ut på något sätt. Så därför började jag KTH. Gud, nu ska jag se till att inte ramla här. Därför började jag på KTH. Ett program som heter Fastighet och Finans. Som är kandidatprogram. Och det här är då för att uppnå mina mål i framtiden. Att sticka ut och hamna på det advokatbyrå jag vill börja jobba hos. Danilo, hur ser din väg? Härligt, vilken intressant historia. Ja. För mig så var KTH inte en riktig självklarhet. Men ändå ganska straightforward. Ända sedan jag har varit liten så har jag haft en dröm att bli basketproffs. Ja, jag vet, basketproffs. Jag spelade en hel del, liksom, flera timmar om dagen. Och även turnerade runt. Och till och med var aktiv inom ungdomslandslaget, då, U16-landslaget. Och det min tränare fick i mitt huvud, han sa så här till mig när jag var lite yngre. Danilo, jag tror på dig, du kommer bli över 1,90. Då tänkte jag, yes, det låter jävligt bra. Men under mitt andra år i gymnasiet så bara... Oj, ja, nu har jag varit i puberteten i liksom 5 år. Kommer jag växa lite mer? Nej, det var liksom... Verkligheten slog till. Så då gick man till plan B. Vilket var att studera vidare. Jag har alltid haft ett litet intresse för matematik. Så jag hörde runt med mina vänner och släktingar. Som då studerade på universitetet. Och baserat på mina preferenser så rekommenderade de KTH. Så 2 timmar innan antagningen skulle stänga. Så visste jag att jag ville börja på KTH, men inte riktigt vilken linje. Så jag bara egentligen radade upp alla KTH-utbildningar och körde liksom en spontanitet. Men nu när man har kommit in på KTH, hur är det egentligen att studera här, Shaima?
Ja, innan vi går in på det så vill jag bara se upp de här olika ämnena som vi har på KTH. Det som du pratade om, du valde till exempel vad du ville läsa och inte ville läsa, uteslutningsmetoden. Det är inte så lätt att veta när det finns otroligt många utbildningar i universitet. Men vi har gjort enkelt för er som sagt. Vi har delat in dessa i olika kategorier. Jag läser till exempel arkitektur och samhällsbyggnad under fastighet och finans. Och personligen läser jag då maskinteknik och industriell ekonomi då, under det gröna blocket där. Så det man kan göra om man vet att man vill plugga på KTH är att kanske lättast att tänka, vad gillar jag inte? För min del var det ju typ fysik, värsta jag vet. Och så jag bara tog bort allt som hade med fysik att göra. För någon annan kanske det är kemi. Ja, men då faller ju hela kemi och bioteknik bort. Då finns det några stycken kvar som man kan välja mellan, läsa lite extra om och på det sättet välja lite lättare. Kanske valet blir lättast. Teknisk basår. Ja just det. Hur många känner till teknisk basår, kan bara räcka upp handen så här lite lätt. Ja, härligt. Det är många, många. Det är en del. Bra. Så teknisk basår är mer anpassad för de som har gått samhälle eller ekonomi under sin gymnasietid. Och därmed måste läsa upp de här behörigheterna för att börja på KTH. Och det som händer är att efter ni har läst dessa så har ni en platsgaranti i någon av utbildningarna. Men ni konkurrerar mer eller mindre mot varandra. Men säg att man liksom vill ligga i fas då med studierna och liksom inte gå ett år extra. Vad finns det för möjligheter då, Shaina? Det finns någonting som heter öppen ingång. Jag kan förklara det så här. Att säga att man vill bli civilingenjör. Men eftersom det finns så många valmöjligheter i skolan så vet man inte riktigt vad man ska välja. Så första året så läser ni, om ni väljer öppen ingång då som sagt, så läser ni ett år precis som alla andra civilingenjörer. För alla som läser första året på något civilingenjörsprogram läser typ samma grejer. Så ettan så läser du som vanligt. Under den här tiden har du då möjligheter att gå på olika arbetsmarknadsdagar, olika mässor, träffa kompisar från olika program. Och på det sättet kanske få ett hum om, men maskinteknik var ju otroligt spännande. Och i tvåan bara hoppa in i den utbildningen utan att förlora ett extra år. Hänger du med? Jag ser att några nickar. Skönt. Ni som inte hänger med kommer träffa mig efter föreläsningen. Hur är det att plugga på KTH? Hur ser din dag ut? Ja, så en vanlig dag för mig ser ut på följande sätt då. Man börjar oftast med en föreläsning där det brukar vara runt 200-300 elever i en jättestor sal. Så har man en smart professor som går igenom massa formler och teori och sånt. Sitter man där bara, jag förstår inte det. Nej, man förstår lite ändå. Efter det så går man till så kallade övningar. Och övningen innebär att en lärare som oftast är en student eller en doktorand är uppe och går igenom typiska matteexempel. Och jag personligen jobbar faktiskt som övningslärare. Så om ni börjar på KTH så kanske ni träffar på mig. Och utöver det så har vi även så kallade räknestugor. Så säg så här, jag förstår varken övningen eller föreläsningar. Då kan ni gå till de här räknestugorna där ni får extra hjälp inom specifika ämnen. Ni känner liksom, det här är svårare än det andra. Vad känner du då, Shaima? För mig är det lite mer annorlunda eftersom jag inte pluggar någon civilingenjörsutbildning. För mig är det en stor föreläsningssal och ett seminarium. Vi har till exempel inga laborationer som många andra har. Det kan vara labbar precis som det kanske ser ut i gymnasiet. Och det kan vara labbar som det... Ja, hur ser det ut på universitet till exempel? Laboration. Det kan vara att man sitter i en datasal och räknar på olika kalkyler. Eller att man kanske... Ja, det beror helt enkelt på vad man pluggar för någonting. Jag tänkte bara ställa en fråga. I gymnasiet, hur många ämnen läser ni? Hur många här inne läser mer än tre ämnen? Tre ämnen? Ja, vilka av er läser mer än tre ämnen? Kan bara räcka upp handen. Ja, det är majoriteten. Det är jättemånga. Okej, fem? Alla, sex? Sju? Mer än sju ämnen? Ja, det var jättemånga. Så den största skillnaden på KTH då är att vi oftast fokuserar på 2-3 kurser under en lite kortare tidsperiod på 2 månader. Och därmed går man lite djupare i det man håller på med. Jag minns från min gymnasietid att det blev lite så här flummigt i slutet. Man hade lite så här geografiinlämningar, någon matteprov, till och med någon idrottsinlämning. Så allt hamnar på slutet. Men personligen tycker jag att det är ett stor fördel att fokusera endast på 2-3 kurser.
tenta av dem och gå vidare liksom. Vad känner du, Shima, om det upplägget? Jag tycker det är jättebra. Sen har man ju till och med 2 veckor på sig innan en tenta till exempel. Vi har något som heter tentaperioder. Så när man har, när man läser 2 kurser, då har man tentorna under de här veckorna. Så där har du ingenting inplanerat, inga lektioner eller någonting. Så man sitter oftast med sina kompisar eller hemma själv om man vill och pluggar helt i fred. Det finns även utomlandsmöjligheter. Så man kan åka utomlands och plugga. Det har du gjort. Ja, det är... Den här sliden kan jag babbla om i liksom seriöst typ 2-3 timmar. Så vill ni få extra mycket detaljerad info så kan ni jättegärna komma till montern. Så kan jag gå igenom allt jag gjorde under min utbildningsstudie. Men kortfattat då. Alla de här kryssen, svarta kryssen, motsvarar ett universitet som KTH har samarbete med. Vilka av er är sugna på att göra utbytestermin? Kan bara räcka upp handen. Bra. Efter den här sliden så hoppas jag att flera vill det, för det är nog en av de bästa grejerna som finns. Och det som är bra är att man kan kombinera både sina studier och att åka utomlands då, utan att hamna efter i utbildningar. Kortfattat om processen, så jag från KTH och en annan elev från exempelvis Singapore, vi byter plats. Och jag ser till att ansvara för att hitta kurser som liknar de kurserna som jag egentligen ska räkna på KTH. Och när jag väl är tillbaka i Sverige så kan jag tillgodoräkna dessa. Och de är med i utbildningen helt enkelt. Mm. Så enkelt är det. Nu har vi lite till att gå igenom. Framförallt jobb och framtid. Nu har vi pratat lite om hur det är att plugga på KTH. Frågan är ju, när kommer man få ett jobb efter KTH? Redan i ettan och tvåan så kommer ni få komma i kontakt med många olika arbetsgivare inom ert program. Ni kommer gå på arbetsmarknadsmässor. Under mottagningstiden så kommer många arbetsgivare till er och presentera sig själva. Som sen också följer er under er utbildning. Så allt mellan ettan tills ni går ut så har ni möjligheter att extra jobba på olika företag. Ja, jag kan väl berätta för mig. Personligen så har jag liksom haft extra jobb under hela min studie, bland annat som övningslärare. Men även den här senaste sommaren så blev jag erbjuden ett internship på Scania. Hur kul som helst. Och det är liksom så här extra plus på kanten när ni har det på CV:t. Så det skulle jag starkt rekommendera. Och ofta så brukar man förknippa vår utbildning till en problemlösare. Och vad gör det? Och alla företag behöver en problemlösare. Det är ju bara så. Så vi på KTH anses vara relativt eftertraktade i arbetsmarknaden. Så jobb efter utbildningen ska ni absolut inte oroa er över. Och det här gäller både internationellt och nationellt. Så man har också möjlighet att jobba utomlands i takt med sina studier. Och till exempel forska utomlands om man så vill. Okej, KTH Hjärta Stockholm. Det var många här från Stockholm. Vilka här är inte från Stockholm? Kan jag få se er lite? Ja, det var många som inte var från Stockholm också. Jäklar. Vart kommer ni ifrån? Kan du bara skrika ut lite? Uppsala, Eskilstuna? Mer? Örebro? Oj, det var en lång bit. Kul! Vad roligt! Ni som är från Stockholm, ni vet säkert varför man ska stanna kvar i Stockholm. Det är en stor stad, roligt. Det finns möjligheter till allting. Man har storstadslivet, även naturen och så vidare. Du är också från Stockholm. Ja, exakt. Varför valde du att stanna kvar? Ja, jag har liksom alltid varit så här, lite så här mammas pojke. Så jag ville liksom vara nära hemmet. Och sen hade vi liksom KTH här. Bra universitet, bra rykten. Så varför inte? Men ni som är utanför, som bor utanför Stockholm, så kanske har hört liksom att stockholmare brukar vara lite så här dryga. Men det kan jag säga så här. Det är falska rykten. Det är det absolut inte. Det gäller bara att bjuda på sig själva helt enkelt. Det är bara så lätt. Man kommer hitta ett gäng där man trivs i. Och hur många av er anser att vi är dryga? Nej, jag ska öva. Jo, men räck upp en hand. Hur många tycker du? Ja. Oj. Ja, du, vi ses här sen då. Ja. Nej, hoppas jag inte får det finns såklart dryga människor. Det finns jättesköna människor och det finns väldigt tråkiga människor. Det finns folk till allt. Studentlivet i Stockholm är, tycker jag, och jag säger inte det bara för att jag pluggar i Stockholm, så jag är inte partisk på något sätt, om ni nu skulle tro det ändå. Jag tycker det är riktigt bra. Det är vad man gör det till.
Det som skiljer oss åt mellan andra universitet, den här frågan har jag fått jätteofta. Det som skiljer oss åt är att i Lund, Örebro, Uppsala, där bor studenterna väldigt nära varandra. Och är ständigt i kontakt med skolan, de bor nära skolan. Men i Stockholm så bor alla på lite olika ställen, det är en stor stad. Så det gör att det kanske inte blir lika sammanhållning. Men så fort ni börjar skolan så kommer ni att hamna i olika sektioner. Och inom de här sektionerna så finns det sjukt roliga aktiviteter. Och man blir som en stor familj, helt enkelt. Och det tar oss in på livet som student. Och det är bästa livet. Ja, som tjejman nämnde så finns det någonting för alla. Exempelvis har vi föreningar inom olika intressesområden. Jag exempelvis, som jag nämnde tidigare, älskar att spela basket, så jag är med i basketlaget. Sen har vi, säg så här att det inte finns något som passar er. Varför inte passa på att starta något eget? Vara aktiv, liksom. Och det är ju någonting sjukt bra att ha på CV:et vid sidan om. Bara, jag har arrangerat mig att starta en egen engagemang, helt enkelt. Engagerat typ som i min sektion hade vi ingen, vi hade fotbollslag för bara killar. Så det var någon tjej som tyckte att det var dags att starta ett fotbollslag för bara tjejer. Till exempel. Sen har vi också en väldigt stor hockey, vad heter det, hockeylag. Hur många här är intresserade av hockey? Det var inte så många den här gången. Det var 4, 5, 6, 7 stycken. Men då har vi i alla fall hockeylag och vi varje termin eller så går vi ut och möter andra skolor som till exempel Lund och Göteborg och Chalmers och så där. Jag tror vi vann över Chalmers senaste gången också, va? Det är klart. Man får tydliggöra det liksom. Exakt, så det finns väldigt mycket att göra. Alla typer av intressen möts på KTH. Vi har till och med typ robotföreningar och där man gör egna fyrverkerier och har en stor show varje september. Så det finns någonting för alla, helt enkelt. Exakt. Så vi hoppas att ni har liksom fått lite hum om hur det är på KTH. Kom gärna förbi vår monter och prata lite mer om ni har några andra frågor. Om gällande utbildningen, gällande maten, jag vet inte vad som helst. Kom till oss. Annars, om det skulle vara så att ni har några frågor idag, men sen så kommer ni på några nya frågor, så finns vi på studentwebben. Så gå in på, eller googla frågan KTH-student, så dyker vi alla upp som pluggar de olika programmen på KTH. Ställ er fråga så svarar vi inom en vecka. Vi finns även i olika sociala medier, exempelvis YouTube, där vi har en bloggare just nu som heter Alva. Och hon lägger upp 2 vloggar i månaden. Men sedan har vi även vår Instagram som ni jättegärna kan få följa. Alltså vi är superaktiva på Instagram och det är sjukt kul. Och då får man följa 3 elever under ett år och deras liv. Och de är riktigt roliga faktiskt. Ja, och sen så har vi öppet hus den 16 mars. Så kom gärna förbi och säg hej. Och sådär. Så ja, om ni har några frågor så är det bara att komma fram. Tack för oss. Tack för oss.